Nu närmar sig den dag då när tomten håller tal, om det finns några små barn som varit snäll. Granen bara nu för fullt, men vi tycker det är kult att se Kalle knäcka nötter och däcka kvart i fem. Men julen är väl härlig, ljus och mat och akvavit. Tänk att julen än en gång fick hitta hit. Juledagen den slår hårt, ut på krogen det ska gås, supa skallen av sig döda hjärnesel. Sen så hoppas det så stort, allt på lagret det ska bort. Fram med plånkan konsumera, mellan dagarna slutar inom kort. Skumpan i glaset hälls nu i. Naken jag vaknar upp i snutens fyllecell.